Jag har imorgon kallat till mig rikspolischefen och överbefälhavaren för att se hur Försvarsmakten kan hjälpa polisen i arbetet mot de kriminella gängen. Ja, då är det igång, Conny, denna speciella fredag. Vilken underbar tillställning. Är det dramatiskt, tycker du? Ja, jo, men det är... Ja. Mm. Eller hur? Du måste väl nästan vara det? Ja, jag vill inte klaga på dramatiken. Alltså. Nu är det fan dramatiskt inomskärs också. Nu är det krig! Nu är det krig, ser du! Nu är det fan inte kris längre. Ja, nej. Det är ju fan inte klokt, alltså. Nej, det smakar lite konstigt. Ja, det gör ju det. Tänk vad märkligt, alltså. Ja. Ja. Imorgon är det röd oktober. Det kanske är ett rött piller som gäller. Vad tror du? Nej, imorgon är det, det är den... Nej, just det, imorgon. Så förlåt, ja, precis. Ja. Så är det. Ja. Ja. Men jo då, jag kan tänka mig oktober blir en rullpillermånad. Mm, visst. Ordentligt. Ja. Vilka grejer som då? Vi såg sist. Ja, som vi såg i förra myset var det väl det här med att mätta ett luftförsvar. Ja. Ja. Informations- det här håller man inte emot helt enkelt. Det är helt omöjligt, alltså. Ja. Ja. Om man dessutom förlorat greppet om X före detta Twitter. Ja, ju inget enklare. Ja, det räckte ju med en plattform. Du, man har kommit fram till då att det är ju inte plattformarna som är själva hemligheten. Och det är inte heller de här ISP-företagen, alltså. Internet Service Providers, alltså som Bahnhof eller Tele. Inte de heller. Det är inte där det ligger. Det ligger som ligger ett steg ner. Finns något underliggande. Finns något där som aldrig, som de där internet service providers behöver. Så kan man väl säga. Det är inte mycket med dem utan det. Nej, det är ju inte det liksom. Det där är konstiga grejer. Mm. Det där tänker inte så många på. Det är inte så många som pratar om det i alla fall. Nej, men man kanske kan tänka på det att om man ska få någon rätsida på det här någon gång, då bör man väl så att säga... ha det, så att säga, bärande skiktet eller själva grunden. Man bör ha kontroll på den, tror jag. Annars blir det tokigt. Har du fel på grunden så blir resten vad det blir. Hållbarheten och stabiliteten på det som står på... Vad sa Mike Pompeo? Kommer du ihåg det? Inte bara det där med clean internet, det där... Memory of understanding. Inte det där med 150 länder, utan det fanns något mer än så också. Det gällde något svenskt telekombolag. Det var, utgjorde någonting för USA-området. Ja, nationellt säkerhetsintresse. Just det. Nationellt säkerhetsintresse var det. Intresse, ja visst. Ja, men det är ju konstigt. Jättekonstigt. Men hur, han sa en annan rolig sak med det. Mm. Ja,
när han utbildade sig, då fick han lära sig. Ja. We lie, we cheat and we steal. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Konstigt att han inte avslöjar det. Hemma ska inte vara elak. Alltså. Nej, nej. Jag ska vara snälla. Ja. Ja, ja. Men vi ska tala lite om Bofors och Krupp-gänget i alla fall. Detta till trots. Ja. Ja. Den 29 september 2023 så sitter Conny och jag här rekordtidigt för han ska ut på målarturné helt enkelt. Han ska kroppsmåla lite. Ja, precis. Ja, och då är det fredag. Och det här är ju utan någon som helst jämförelse det mest dramatiska fredagen hittills, det kan vi ju säga. Det får vi väl alls lov att tillstå, ja. Ja, men när det står i tidningarna att nu är det krig, va? Ja. Var det någon som skrev det? Att då kan ju vi skratta bort det idag. Ja, det kan ni ge er fan på att vi kan. Det för kan ni fan, ge er fan på att... För ni... nu när de förklarar krig, jävla då blir jag nervös. Ja. Så det här ska skrattas. Då skrattas det nervöst alltså bara. Det är det jag menar naturligtvis. Så är det. Det är inte så att det där är lite löjligt. Nej, det är det faktiskt inte. Det är jätteallvarligt. Nej, inte alls. Hur som helst. På fredagar, traditionen bjuder. Inte minst den här fredagen. Det är dags för ett fredagsmys. Det är kul. Ja. Det är inte dåligt alltså. Ja. Många upplever det nog som dåligt, men ja. Ja, och det är väl kanske meningen också. Jag tror att det är så att nu får man nog acceptera att vi vandrar lite grann med dem vi är. Vi är lite som i Fritjof Anderssons paradmarsch, en liten men en god här alltså. Det är lite så det är, och där har ni historiska beskrivningen av det också i det här med kung Alfonsius och sådär. Och man tillsatte då någon konstig typ där i Spanien alltså, som undrade om soldaterna kunde tala spanska och såna här prylar. Jag kommer ihåg de här texterna alltså. Men det må ju vara som det är med den saken. Jag tänkte innan vi tackar ska vi börja med en cliffhanger igen då, och på söndag så går vi alltså in i röd oktober. Ja, och alla kan se det. Jag tar Reine här då, han har varit så check nu i olika forum, så alla nu kan SE punkt, och alla nu kan förstå är inte per automatik synonymt att alla gör just det alltså, eller ens vill. Problematiken kring det kan knappast lastas budbäraren av ovan levererade meningar, då både vilja och förståelse är individuellt knutet, och förståelse kommer inte utan ett visst mått av ansträngning. Med det sagt, alla kan nu både se och förstå. Och trevlig helg på alla Reines små hoppetossar. Ja, där det kan man ju säga. Ja. Det är en värdig början på det här. Och bra start. Ja, precis. Och vi börjar med det största av tack för allt ni gör i det här nu. Och det här blir en oerhört minnesvärd och dramatisk tid framgent. Så är det också. Mm. Absolut. Och ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och det största av tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Det här är en helt otrolig utveckling att få uppleva tillsammans med er. Det måste jag säga. Tack. Ja. Och... ja, du hade ju hoppat in en Happy Friday-pingvin där. Du är ju numera lite känd med dina pingviner. Det är fler som har anammat det på något vis. Av någon pingviner konstnär. Är coola, så enkelt. Ja, det är därför alltså. Ja. Och alltid välklädda också. Ja. Och någonstans i all den här
mosaiken av händelser så är det några saker som är mer bärande nu. Det är mer tydligt att det är bärande. Det har någonting med det amerikanska valet att göra till exempel. Det har någonting med telekominfrastruktur att göra. Det har någonting med NATO att göra. Det har någonting med EU att göra. Och så vidare. Det börjar bli tydligt. Det börjar accentueras ordentligt. Det finns inga tveksamheter i det här längre. Och som sagt, det var ju just det här med att vem har egentligen kontrollen på den här telekominfrastrukturen som ligger under de här internet service providers. Det är liksom de som där inte har något under sig själva. Nej, det är ju det. Det som är grundläggande. Och det var väl kanske så att man från den sida som bekämpar den djupa, eller motverkar den djupa staten, alltså förstod den problemställningen eller den problemformuleringen och adresserade det på ett tidigt stadium. Och som vi har då påpekat några gånger, försynt, alltså blygsamt nästan, att ja, det här verkar ha varit i säck innan kommit på sig under ganska lång tid. Ja då. Och den där långa tiden tycks hela tiden bli längre. Ja. Ja, det är konstigt alltså. Och ja, exponeringen är uppenbar. Donald Trump, han säger att den är inne i sin andra presidentperiod. Ja. Mm. Men och det återkommer. Ja, man vill inte ha konsekvenserna av det här, men det är lika fullt nödvändigt. Man kan väl säga att vad han säger är att han är glad att Joe Biden står där och tar all den här skiten som har varit sedan han tillträdde. Och det är jag med. Ja, fantastiskt. Jag kan alltså inte tänka mig bättre sätt att hantera det. Ja, och om Joe Biden skulle fria Hunter Biden från alla grejer, benåda honom. Och sen blir avlyft på 25. Men då är det väl så. Jag antar att någon har så att säga mätt och vägt innan här. För bästa möjliga utfallet alltså. Ja. Och om det är så att Donald Trump är commander in chief här. Och man kan ju ta och slå upp då Commander in Chief på Wikipedia. Och så kan man förvånas lite över att det står ingenstans att Joe Biden är Commander in Chief. Det är konstigt. Det är lite udda kan man tycka. Det står alltså att det är presidenten och det står att det är alltså massa såna här grejer, men det är inte namnet så alltså. Och om förutsättningarna för det här presidentskapet kanske är lite tvivelaktiga, då kan man nästan misstänka att det skulle kunna vara en stingoperation. Men det är ju svårt att bevisa det. Ja, det är svårt att bevisa det, ja. Men alltså, man kan säga som säger också att är det en stingoperation så lär det bevisas vad det lyder. Det lär bevisas då, ja. Så är det. Och en annan sak som jag har tänkt på nu. Och om det nu man inte tror att det är en stingoperation då. Vad är det man gör istället då? Då borde det ju vara än mera bråttom att vi har varit lite taffliga. Så att säga i den meningen och trott att det var en stingoperation. Men det är ju vårat problem. Ja, det får ju vi stå det är ju så vi för liksom, den nesan sen. Men att de här som då ser det här på ett annat sätt, att de inte gör någonting annat, det tycker jag är oerhört märkligt faktiskt. Ja, jag har kattat så här mot det här. Nej, men jag tycker faktiskt det är jättekonstigt. Ja, det är obegripligt på många sätt. Ja. Och första presidentperioden var ju alltså förberedelse. Jag la upp allting för det här som skulle komma i andra perioden sen då. Alltså som man såg själv Donald är att när han vann och hans första period då, det var en major disturbance. Disturbance. Ja.
eller inte fel. Alltså, och det handlar alltså om, så kan man säga, i den här andra perioden att väcka den amerikanska befolkningen och med det också då den globala befolkningen. För USA har av olika anledningar som vi har gått igenom en ganska stor signifikans för utvecklingen i hela världen. Hyfsat central spelare, det måste man föra sig. Och det är väl ganska uppenbart nu när den djupa staten måste köra på linan ut här. Och så att säga åtala Donald Trump för en det ena än det andra, men den bevisning som föreligger, det finns men kanske inte har kunnat användas på grund av det här med legal standings bland annat, och det här har man ju varit oerhört skicklig på att manövrera fram då. Ja, det är ju liksom navigera sig det igenom. Är planerat skulle man kunna säga in i minsta detalj för att recitera något filmverk där. Och den här korruptionen, hur ser den ut egentligen? Hur är det med Sverige? Är det bara den där tokiga engelske fotbolls matchfixningsexperten där, den här professorn? Är det bara han som tycker att det här har funnits i 350 år och att Sverige har förstört resten av jorden med det här? Men det tror jag inte. Nej, jag tror det finns fler som tror det. Ja, det tror jag med. Jag tror de till och med har medverkat i planeringen för det här folkbildningsprojektet, skulle jag vilja påstå. Mm. Men jag kan ha fel, där alltså. Det är klart du kan. Ja, och ja, folk har inte haft någon aning om hur djupt det här gått. Och det ska man ärligt säga att det har kanske inte vi heller i alla delar. Vi har haft en uppfattning om att det är mycket djupare än vad många människor tror alltså, för annars hade det inte sett ut så här. Men hur djupt går det här egentligen? Det är ju klart att i dagens läge kan man ju då känna att när då, ja, vad ska man säga, riksåklagarämbetets ledarskapsutvecklare och polisforskaren där, Stefan Holgersson alltså, ställer sig ytterligt tveksam till alltså poliskåren och poliskårens kompetens och sådär. Det är inte det att det inte finns bra poliser, det finns det absolut, men det finns en hel del andra poliser också. Och hur får man stil på det här egentligen? Det kanske, de kanske vill ha militär hjälp, jag vet inte. Vi ska komma tillbaka till det där, för det här är ju liksom, nu är vi ju liksom på, nu är det ett skarpt läge för att man ska kunna klassas som riktigt illvillig eller obegåvad faktiskt, om man inte börjar förstå det här snart. Och då kan vi ju kanske ta det lite på en gång. Så är det i krig till exempel då, som vi har nu egentligen då. Vem är det som ska bestämma egentligen? Ska statsministern ringa till bataljonschefen för haubitsbataljonen och säga fyra eldstötar tack här på den där platsen eller... Hur går det till egentligen? Han är ju högst upp, han bestämmer ju. Hur funkar det här egentligen? Är det kanske så att de som håller i de här farliga vapnen, de här vapensystemen, så kanske det är de som ska bestämma? Och sen får det liksom... Det verkar mest logiskt. Jag tror inte polisen ska bestämma så mycket över militären, det är nog ingen bra grej. Men förr kunde ju militären kalla in polisen lite hur som helst alltså. Så är det ju. Alltså enkelt uttryckt kan man säga att störst bestod bestämmer. Ja, men det är ju som du brukar säga. Det är ju liksom helt självklart. Och då kan man ju också kanske dra det till sin förlängning lite grann. Vi kommer tillbaka till de artiklarna som utvecklar för mycket nu. Men kan det finnas en annan tanke med det här? Har inte vi skrivit på den här, eller gjort någon form av bestämmelse av den här proposition 74 med förvaltningsassistansen alltså, eller överlåta delar av förvaltningen? Alltså lägger du in det som en faktor i översynen av situationen, så får du en annan slutsumma. Det ger ett annat perspektiv när du har med det som komplement. Det är ju konstigt det där alltså. Och det här med krigsplaceringar och såna grejer. Konstigt.
poliser är krigsplacerade. Men det ska de väl inte vara om det är polisen som sitter ovanpå? Nej, det borde inte vara så. Då borde ju de vara poliser. Och militären blir någon form av billig semipolis. Det är konstigt det här alltså. Någonting ligger ovanpå någonting annat här. Och det verkar folk ha missat. Det är lite grann som det här med att telekominfrastrukturen ligger liksom under de här internet service providers. Man måste titta vad som ligger längst ner i botten på det här. Annars blir det dokigt. Ja, alltså det är svårare men för min del. Det förstår hur folk kan missa. Det är jävla enkelt egentligen. Det är inga svåra resonemang. Och vi har sagt då hela tiden att det här kommer ju slå in via det amerikanska valet och det kommer det att göra alltså. Och frågan är vilka tidsaxlar vi pratar om här, det är ju det som är frågan. Det andra är ju mer eller mindre givet och har varit givet hela tiden. Men det har liksom inte gått att förklara tillräckligt enkelt för att så att säga, det ska landa i god jord eller i bördig mylla. Så kan man ju säga, men folk har ju förstått för lite. Ja, så är det alltså. Men det är ju samma sak. Ja, och familjen Biden är ju liksom egentligen bara en exponent för alltså, ett utbrett missbruk. Alltså inte lite grann, utan frågan är om det finns någon i senat och kongress. Och då undrar ju vän av ordning, skulle det verkligen vara, om jag sänder på den här engelska spelexperten då, skulle det verkligen vara så mycket bättre i Sverige? Är det säkert? Finns det en möjlighet att det kan vara lika dåligt som i USA? Kan det vara det? Eller finns det en möjlighet att det till och med kan vara sämre? Gud, bevar oss. Ja, kanske alltså. Ja, nej, jag vet ju inte det alltså. Och det kommer att ha sin gilla gång och det är klart att de rättsliga delarna kommer att få sin påföljd alltså. Ja, det behöver man inte oroa sig för. Och i den mån det inte får det så är det ju liksom någonstans så att någon har gjort ett övervägande vad som är lämpligt med avseende på de långsiktiga effekterna som man strävar efter. Det måste man också tänka lite på. Ska man inte glömma om det? Ja. Och man ska heller inte glömma att det finns de som har mer information om ja, exakt. Som alltså kan göra bättre undervägande. Och den här, vad vi ska kalla den för andra ämbetsperioden, eller om vi ska kalla den för Donald Trump då. Den är alltså helt ägnad åt då att skapa ett ökat medvetande om den här korruptionen och de här systemens funktion och dessutom då plocka fram bevisning. Eftersom de förstår så lite som du inte kan berätta för dem tillräckligt enkelt, då återstår bara ett alternativ. Ja, det finns ju inte. Ja, då får de genomlidare, eller hur du uttrycker det? Genomlevare. Och det blir ju lite grann det där man hela tiden dels skriker efter komma med lösningar och dels skriker efter bevisning. Alltså inget era kan ta oss emot. Det är inga sådana mottagningsförhållanden alltså. Nej. Och har inte varit det. Och det gäller att skapa dem. För det är bara genom att individen utvecklas som befolkningen kan utvecklas. Och samhället kan utvecklas. Mm. Det här måste man försöka komma ihåg nu alltså. Nu har vi också väldigt simpla resonemang i grund och botten. Ja. Det går liksom inte så här emot dem. Nej. Så. Och sen så är det frågan om hur mycket man måste skruva upp det här med kriget och så vidare. Men det måste ju till nu. Men det ser vi ju redan nu att man vill ju gärna ha reguljär trupp med pansarskyttefordon och tung beväpning på gatorna i tungt kriminella förorter alltså. Det tycker man är en fin lösning på det här. Strålande samhällsutveckling. Mm. Och sen har de väl inte, alltså när de nu skriver nu vid i krigarna alltså, ja visst, det är, jag kan ju hålla med dem, men jag är ju lite av den åsikten att jag har varit i krig i hela mitt liv. Jag föddes in i krig, men däremot det tog ju fan 5 decennier innan den insikten
rapporten kom till mig eller nådde fram till det. Det tog jävligt lång tid innan jag fattade. Fan, det är ju krig hela, det har varit krig hela tiden. Jag har inte fattat hur det gått till bara. Ja, men, om vi ska ta ett eget exempel då, ett svenskt exempel till exempel, så kan man ställa sig frågan så här: hur kommer det sig egentligen att Carl Bildt får en massa optioner så han kan köpa Lundin-aktier? Och utvecklingen på det politiska planet blir på ett vis som gynnar Lundin-företagen och utrikesminister och fredsförhandlare i Restjugoslavien är Carl Bildt. Hur kommer det sig egentligen? Det är, likadant... är det för att han är så kompetent och duglig? Det låter ju inte så eftermälet av han där nere. Nej, ingen annanstans heller. Rent. Man har svårt att värja sig. Han verkar inte vara populär någonstans. Nej, precis. Nej. Och man får intrycket av att han faktiskt har gjort det där för egen nyttomaximeringens skull och inte för något annat. Det är lite grann sådär konstigt med Joe Biden. Som inte... Ja, han har ju bara varit politiker liksom sedan de uppfann politik. Ungefär alltså. Ja, men så. Ja. Han har varit senator sedan 73 eller vad det är liksom. Ja, ja. Men han har 20 skalbolag eller tombolag. Som bara slussar som pengar. Som vi vet om hit. Ja, ja, precis. Ja, precis, precis. Men bäst att lägga till. Det är bäst att lägga till. Ja. Ja. Nej, men optiken vad det gäller underlivsporslinet och hans familj där borta i USA, det går inte att klaga på. Ja, globalt. Varför? Ja, men det är klart att de inte vill prata illa om Carl Bildt, va? Det fattar ju vem som helst. Det har vi ju sett tydliga tecken och exempel på. Men nu kommer det sig då i det här fallet då att han är ju från Delaware, så det är klart. Men bortsett från det, varför har inte medierna ens tillstymmelsen till ambition att faktiskt belysa alla de här... ja, obestridliga tvivelaktigheterna. Det är för att de inte har internet på sina redaktioner. Nej, det kan vara det alltså. Ja. Men det är inte men de har däremot ägardirektiv. Det kan de ha, ja. Precis. Ja. Alltså. Idag har de mer stackare än ägardirektiv. Ja. Ja. Men som sagt, det här med att åtala Hunter Biden, som sagt, det här med att glömma så här många datorer och göra precis allt han har gjort, jag vet inte fan om det egentligen ska bli så mycket åtal alltså. Nej, det kan väl lika bra ge fan. Jag skulle säga att det jag skulle gissa på att han har nog faktiskt kvala för att slippa helt enkelt, ska jag säga. Ja, det kan vara så. Alltså, det där kan vara gjort för att sprida en större allmän medvetenhet. Det kan det nog vara. Jag har inte aldrig tänkt att gå till det. Nej. Och nu vet alla om det. Och, ja. Ja. Och det gör ju liksom ingen skillnad. Det är en av hur många som helst som håller på där alltså. Ja. Så där, och att det bara blir så här dumt och uppenbart. Alltså, det... Sen har vi ju andra laptops på driven däremot. Som har en del som inte är på driven. New York-polisen har ju någon. Ja, just det. Och vi får se. Ja. Ja. Ja, det är fantastiskt alltså. Och... ja, som sagt, jag är inte säker på att det här handlar särskilt mycket om Joe Bidens göranden och låtande i sammanhanget. Liksom. Inte på det sättet. Det är lite grann det där med, jag vet inte om du sa, det var du som sa det här förleden, liksom, att det är ju ändå inte så jävla stora belopp för en amerikansk vicepresident, kan jag tycka. Liksom. Nej, det tycker jag inte. Han har sålt sig billigt, tycker jag. Ja. Visst, det är mycket pengar, fan, $20 miljoner, 200 miljoner, det är klart det är mycket, men... ja... i de här sammanhangen. Ja, det vet inte jag. Piss i Mississippi, för fan. Ja, lite åt det hållet alltså. Ah. Faktiskt. Och ja, Ukraina-situationen där som skapar momentumet för allt. Det blir bara värre det där alltså. Det blir bara dummare alltså. Ja. Men ja, det var ju något... ja. Göteborgs stadsvapen är numera världskänt liksom. Mm-hmm. Som ukrainsk SS-emblem. Liksom. Ja, men toppen. Svinbra. Goa gubbars anda liksom. Ja, hur fan är det? Ja, det måste man ju säga. Alltså, va? Ja, jag är för mörkad. Ja. Jag tar inget ansvar för den Göteborg. Ja. De ja. Jaha. Ja. Ja.
Och det här med att gå ut och kriga för de här företagsintressena, globalistintressena. Verkar inte det jävla omodernt nu eller? Jo, det tycker jag faktiskt. Ja. Helt otroligt omodernt alltså. Ja, det får jag nog lov att säga. Ja. Och en sak som ja, Donald Trump sa här i talet, det här Clinton i Michigan där. Det här med danska vin som jag har haft på Twitter i länge alltså. Mm. Att han kontrollerar hela internet. Mm. Han är, är inte han då så att säga, om man kan kalla det för programansvarig för Trump-kampanjen 24 tror jag. Ja, det är han faktiskt. Mm. Så där alltså. Kan det vara en tillfällighet, tror jag. Det kan det vara, men det behöver inte vara det. Han blev aldrig avstängd från Twitter för övrigt. Det blev han inte. Det kanske är ett tecken på att de visste att de måste kontrollera både åtminstone en plattform. Mm. Skulle kunna vara ett tecken på det. Mm. Förmodligen fler. Det är svårt att säga att det skulle vara ett tecken på att de är alla överens och snart blir global diktatur. Vilket är det enda alternativet? Ja, det kan man om säga. Om det inte finns någon motverkan. Ja. Och då är det, liksom, men då är vi ju som sagt oerhört förvånade över att se vad vi ser. Det vill säga att de här människorna som säger att det inte finns en planering, eller i alla fall är osäkra på om det finns en planering, att de inte så att säga agerar utifrån det då. Mm. Det är inte ens, de är kanske till och med säkra på att det finns en planering, men de är inte säkra på att det går som det kan. Nej, men så kan man säga. Ja. Så kan man ju säga också. Ja. Mm. Och fine, alltså, det är ju inte, det är klart man ska ifrågasätta sina egna tankar och sin förståelse. Det är inte det, och även andra, så det är absolut inte, men men det kan vara på ett annat sätt, ja, men det är inte rimligare. Den andra tanken är mer rimlig. Ja. Och för att föra då smärta till skada för sig själv, så går underlivsporslinet ut nu första gången och kallar då rörelsen till stöd för Donald Trump för extremistisk. Jag som är väldigt, väldigt van vid att vara extremistisk då. I olika medier. Så ja, jag vet inte hur många gånger som Expo har kallat mig för än det ena, än det andra. Nej, extremist var inte det sista ordet de använde. Nej. Ja, det är klart, du är ju ganska extrem på många sätt, men med det sagt så de flesta människor är extrema ur något perspektiv. Ja, precis så. Ja. Mm. That's it. Ja. Och delar grundsatserna i vår demokrati, säger Biden. Det är ingen demokrati. Nej, det är republik det där. Alltså. Det här är ingen demokrati heller, det är en monarki. Ja, att jag börjar dagen med då. Mm. Och sen är det en del fel till, men det lämnar vi där hän så länge. Alltså. Och frågan är, får han någonting för det där eller blir det bara värre? Det blir nog bara värre, va? Opinionsmässigt så blir det bara värre för honom. Ja, kanske han vet om också. Det gör han nog. Det är kanske till och med en tanke. Ja. Bakom det, att det är tänkt att det ska vara så. Han är jävligt klar över det. Mm. Det skulle kunna vara så. Då är man där igen. Det behöver ju inte vara så. Men det är en mer rimlig tanke givet hur fan det ser ut. Och hur jag förstår hur saker och ting fungerar. För mig är det mer rimligt. Ja. Det andra är, blir mer och mer orimligt. Att nej, det är... Jag vet inte, alla är överens och bara spela ett spel för att lura oss ännu mer. Men hallå, eller? Alla var redan helt bortkollrade och lurade. Varför ska man väl luras ännu mer? Det är ju bara jättekonstigt. Ja. Faktiskt. Men ja. Ja. Gillar man att tänka sig själv olycklig så kan man göra det. Det är ju inga kämmer. Nej. Eller orolig. Eller, ja. Det är fritt bort. I Svenska Dagbladet idag så börjar det här, vi börjar med det, då kommer ju, gräver vi oss bakåt i historiken, eller på så här, men då har då nu helt plötsligt då låt kommuner få ha ordningspoliser, och det här verkar ju lite konstigt, det känns som det har lite med rättssystemet att göra. Skulle du kunna ha? Polisen är nog en del av det ändå. Ja, det tror det, va?
Ja, jag tror det. Ja, då skriver ett par käka politiker så här alltså idag. Regeringen gör en historisk satsning på rättsväsendet. Sverige ska så snart som möjligt få en polistäthet motsvarande genomsnittet i EU. Polismyndighetens mål är en stärkt polisnärvaro i hela landet. Som ett komplement till satsningen på den statliga polisen bör även kommuner tillåtas att anställa ordningspoliser med lokalt fokus. Den statliga polisen ska fortsatt utreda brott och rycka ut vid 112-larm. En kommunal ordningspolis kan hjälpa till om det finns, den finns tillgänglig med samma uniform, utbildning och utrustning som den statliga polisen. Men dess huvuduppdrag ska vara förebyggande arbete och icke-lokal ordningshållning. Således blir kommunal polis ett komplement, ingen ersättning. En vanlig lösning i många europeiska länder där fotpatrullerande lokalpoliser ofta syns till skillnad från i Sverige. Jag tänker vad konstigt. Det är angeläget att Sverige får fler poliser och en starkare lokal polisnärvaro. I internationell jämförelse har vi få poliser i förhållande till befolkningen. Samtidigt har vi allvarliga problem med brottslighet. Vid sidan av gängvåldet utsätts butiksinnehavare för utpressning, barn rånas, flickor utsätts för sexualbrott, äldre drabbas av bedrägerier med flera, eller med mera. I flera delar av landet har vi också betydande problem med livskvalitetssänkande brott såsom nedskräpning, skadegörelse, buskörning och dylikt. Forskning visar entydigt att en synlig polis på gator och torg effektivt förebygger brott. Det finns goda argument för att detta lämpligast åstadkoms med kommunal ordningspolis som komplement till den befintliga polisen. Ska jag lägga in då de här polisreformerna som har varit, speciellt den gången som var där i början på 90-talet. Det var inte så att man gjorde det här med flit alltså för att åstadkomma det här klimatet för att lättare kunna korrumpera polisen. Var det inte? Eller också, man får ju intrycket av det nästan. Ja, men bara nästan. Ja, precis. Ja. För det första har den statliga polisen flera komplicerade uppgifter, däribland att ingripa i akuta lägen, bekämpa grov organiserad brottslighet och hantera gränsöverskridande problem. Det är dock lika viktigt att fotpatrullera, upprätthålla den kommunala ordningsstadgan, lära barn trafikregler och besöka fritidsgårdar. Men det senare tenderar att behandlas som bisaker i en nationell polisorganisation. Ja, det kan man ju faktiskt hålla med om. Den statliga polisen har alltid eftersträvat god lokal polisnärvaro. Förr hette det kvarterspolis och närpolis, idag områdespolis. Trots tydliga ambitioner har utvecklingen gått åt fel håll. Ja, det var ju så att säga det uttryckta och det gjorda blev liksom olika saker där på något konstigt vis. De senaste decennierna har det skett en minskning av poliser i yttre tjänst i förhållande till befolkningen. Med kommunal ordningspolis kan den lokala närvaron en gång för alla säkerställas. Ja, det tror jag, och det skulle nog uppleva att människor i gemen inte skulle tycka det var en dålig idé alltså. Mm. För andra innebär en kommunal ordningspolis ett ökat demokratiskt inflytande. Idag är kommunpolitiken avskur från reellt inflytande över polisverksamhet. Medborgarna bör ges en större demokratisk möjlighet att påverka polisverksamheten. Ja. För det tredje, kommunal ordningspolis är en väsentligt bättre lösning än dagens ordningsvakter som i allt högre utsträckning rekryteras av kommuner. Ordningsvakter behövs, men dessa bör i hög grad ersättas med poliser. Fördelarna med kommunal ordningspolis är flera och innebär ingen disruptiv omorganisation. Polismyndigheten ska bestå. Ansvar flyttas inte, utan den kommunala ordningspolisen blir ett komplement. Ja, de ska lyda under samma lagar, förhoppningsvis i alla fall alltså. Mm. Ja. Och när det är som nu och blir korrumperat då blir det ju helt galet liksom. När det blir korrumperat på lokal nivå och allting ovanför redan är korrumperat. Då blir det ju riktigt dåligt alltså. Och att förvalta våldsmonopolet behöver dock ske på ett noggrant reglerat sätt med lämplig tillsyn. Den kommunala ordningspolisen ska vara kommunalt finansierad och organiserad, men lyda under polismyndighetens föreskrifter och svara inför den nationella personalansvarsnämnden. Tjänstefel eller annan brottsmisstanke utreds av polismyndigheten. Därtill är jag lite tveksam, ska jag säga. Alltså, ja. Länsstyrelserna kan ju möjligen få ett tillsynsansvar, men som sagt, det är
kanske dags att tänka lite utanför boxen ytterligare i det här alltså. Hur var det där med polismannen och kriget? Hur var det där? De kunde man ju bara rycka in dem där. Mm, just det. Kalla in dem så, efter behov, ja. Det ingick ju alltid om man tagit, ja, att man en sån där liksom KAB1 då, eller så kustartilleribrigad 1 då i Rådmansölandet och där. Då ingick ju liksom polismästaren Janne Wernhall hette han. Mm. Då ingick ju han i brigadstaben där. Det var inte så att han var brigadchef om jag uttrycker mig som så. Alltså. Nej, det var han inte. Men han var med i alla fall. Ja, han var med i alla fall, ja. Mm. Kanske, vänta. Men skulle det kunna vara en grej sådär alltså? Och kanske det är det de är ute och fiskar efter någonstans i det här? Kanske. Ja, vi får väl se alltså. Men vi har ju, verkar det ju värsta lax i alla fall, tycker jag, med att vi ska ha så mycket pansarskyttefordon som möjligt på gatorna alltså. Ja. Ja, det lär lite gott i åtminstone. Ja. Och det är Moderaternas partistämma nu som föreslår att det bör tillsättas en utredning, vilket är lugnande, för det ligger ingen ko på isen här alltså och håller på att trilla igen. Nu är det läge för långa utredningar. Ja. Men det är klart att när man får ledarplats i svenskan så där, då är det klart alltså. Mm. Ja, men jag tror nog vi ska tänka lite på det här alltså. När det gäller militären och militärens syn på det här, då är det ju självklart så att de har ju inte levt på världens fetaste budget i den meningen. De är inte som försvarsindustrin alltså. Utan så. Produktionslinjen då, eller ute på förbanden då, som producerar soldater alltså. Ja, där har det inte varit liksom ett ohemult budgetöverskott på bra länge, skulle jag vilja påstå. Faktiskt alltså. Och ja, konstigt alltså. Vem som måste bestämma i krig är givet alltså. Jo. Ja. Och det borde inte ens vara en fråga. Nej. Förmågan att hjälpa polisen finns inom försvarsmakten, men militären tvekar om hur långt resurserna räcker om dagens stödverksamhet ska utökas. Det säger chefen för försvarsmaktens operationsavdelningen till Svenska Dagbladet. Opil heter det, för operativa insatsledningen. Men nu heter det annat. Ja. Ja, det är nog helt annat. Kanske fungerar på ett annat sätt nu då. Ja, jag vet faktiskt inte. Men, ja, militären tvekar hur som helst om stöder, de har inte resurser över. Spelbrädet för svensk polis ser ut att ha ritats om bara på några dagar. Oppositionsledaren Magdalena Andersson svängde på torsdagen och krävde lagändringar för att möjliggöra militära stöd till polisen. Och statsminister Ulf Kristersson hävde sig upp över skoskaften och framförde liknande budskap i sitt tal till nationen igår kväll då. Och ja, efter det uttalade sig överbefälhavaren Mikael Bydén då, med Y. Ja. Om vi kan stödja polisen när den inre säkerheten skakar, ska vi göra det, så ÖB till DN på torsdagskvällen. Och det är ju i sig sant då. Men som sagt, det får ju inte vara så att det blir ett avbräck. Och jag vet inte, som jag skrev ett litet inlägg där, och kan det verkligen vara möjligt att NATO är så där? Om man sitter och håller på med strategisk planering för att man har ett storkrig på gång med Ryssland och sånt där. Ja. Är det då läge liksom att det finns 20 000 på fast stat alltså, i Sverige? Mm, och så finns det några reserver, inte särskilt många, några tusen. Mm. Och om då polisen kommer och nallar 10 000 av de här då, de hälften kvar. Mm. Ja, är det lätt då, och tycker NATO att det är bra? Det vet vi inte, för de har ju konstigt nog inte sagt något än. Ja, men det är verkligt. Ja, det kan man tycka. Man kan ju tycka det borde bli tagna på spela sängen. Roll liksom. Borde de inte säga så här, om ni ska med i NATO, då ska ni med på samma premisser som när ni sökte minst, och börjar ni lalla med det där nu, då vill det fan till att ni snabbt får
inte bara på pappret. Reguljära enheter och kapacitet alltså. Så är det bara. Ja. Men det händer jag tycker ingenting. Men rent politiskt här nu i Ankdammen här hemma så påminner det här väldigt mycket om just ansökan till NATO. Ja. Så var de beredda och överens allihop. Och ja. Bara kör, men vi får se om det blir något liknande här. De bara kör över befolkningen. Ja, eller hur? Ändra lite lagar och kasta in lite smått och gott. Ja, både ÖB och rikspolischef Anders Thornberg har kallats till statsminister under fredagen för att fortsätta diskussionerna. Men inom militären finns också en viss oro för de förändringar som eventuellt väntar. Det säger Carl-Johan Edström, chef för gamla Opel, då, eller ja, Försvarsmaktens operationsavdelning numera alltså. Och som omvärldsutvecklingen ser ut just nu har vi inte resurser över. Om vi till exempel skulle flytta resurser från våra egna skyddsobjekt till civila, då måste vi också prioritera mellan våra uppgifter. Uppfattningen delas av överbefälhavaren. Försvarsmakten är ingen enormt omfattande organisation. Det kan man ju säga, det är ungefär lika många på fast bas som Ericsson anställda i Indien skulle man kunna säga. Och om vi gör det här är det något annat som står tillbaka, säger han i DN-intervjun. De åtgärder som främst diskuteras hittills gäller alltså om Försvarsmakten kan avlasta polisen genom att låna ut beväpnade skyddsvakter som kan bevaka civila skyddsobjekt. Riksdagshuset och regeringsbyggnaderna är två exempel. Men det går ju inte åt så mycket folk där alltså. Men det kräver alltså lagändringar eftersom skydd av civila anläggningar idag är en polisiär uppgift. Ja, men det kanske finns en anledning att man har de här rågångarna. Det kan ju vara tanke så. Alltså. Mm-hmm. Mm. Nu är man inne och pillar här på något vis och vill skapa någon liten öppning som ser ut att gå åt det där hållet. Men som till sannolikhet gränsande till visshet kommer få sin funktion utvecklad åt det hållet istället. Mm-hmm. Det kommer att åka saker genom det där hålet fast åt andra hållet helt enkelt. Mm. Det är liksom helt givet att det är det de håller på med nu. Ja, Och jag tycker det faktiskt. Ja, inom Försvarsmakten har vi alltså en förmåga att bevaka våra egna skyddsobjekt precis som polisen har förmåga att skydda sina civila skyddsobjekt. Det är mångt och mycket samma förmåga som finns i båda myndigheterna, säger Edström på Opel där. Inom Försvarsmakten räknar man dock med betydligt större förändringar än så, oavsett vilka åtgärder politikerna bestämmer sig för att ta till mot gängvåldet. Ja, exakt det här är ju gängvåldsrelaterat och jag har, om jag ska vara ärlig alltså, hur exakt ser då uppgifterna ut för de här reguljära enheterna man tänker på? Eller tänker man sig då att man ska åka in i bostadsområdet och skjuta nedhållande eldar så de håller sig lugna? Kanske införa sina utgångsförbud som Jomshof börjar gapa? Det börjar ju Jomshof bubbla om, ja. Är det bra grejer tror ni? Man är inte säker på det. Men det är en sak som jag är säker på, att det är nog ganska bra att ha i det här läget, skulle man ha någon form av mellan polisiär militär, alltså, eller mellan militär polisiär, alltså det låter som konstigt, lite militärpolis varianter alltså i det där. Det skulle kunna vara en grej alltså, om vi tänker efter, hade inte de köpt nya bilar de där förresten? De där två plutonerna som finns ute på I1 där. Oh. Och på K1. Eller vad det kan röra sig om. Men det var reda på hur många? 100, man. Jag tror 1800 såg jag en gång in. Men ja, antal bilar. Ja, men jag vet fan. Jag har inte hittat någon siffra på det. Och vad är konstigt i det här i alla fall. Men nya bilar har de ju fått. Eller? Ja, jag har en bild på en sån med text på grejer. Jag mötte faktiskt en utanför Skövde för några månader. Men det kanske inte är någon dum idé, hörru. Faktiskt. En sån organisation skulle ju i så fall kunna
I händelse av ett uppkommet tillstånd av förvaltningsassistans så är det ju så att säga lätt och med någon som vi har avtal då att man så att säga ja trupp kan ju så att säga kan man ju få låna lite, ja, kan man ju få lite låna dem då sådär, men ja, så får man ju så att säga hålla det här på den militärpolisiära sidan då på en acceptabel nivå för landet, alltså hur det ska inte bli någon jävla vilda västern där, alltså kommer en massa nej, gubbar från Texas liksom. Nej. Samtidigt så är det väl det är kanske så att det krävs nog lite grann att det är någonting som Sverige ändå har acceptans för. Det är svårt att se att man får hit antingen, det blir nog högst motvilligt vi släpper in rysk militär på det viset alltså. Det verkar helt enkelt opraktiskt att försöka än så länge. Ja, men ja, det måste finnas lättare trupper och ja, visst alltså. Det är det faktiskt. Och, nuvarande lagstiftning i alla fall då, så det har man försökt med tidigare då att ändra på det här förslaget att låta militären få ta över civila bevakningsuppdrag i fredstid. Det är inte ny alltså, men då blir det ju väldigt glidande det här. Och nuvarande lagstiftning tillåter bara militären att hjälpa polisen med beväpnad personal i samband med terrordåd och rikspolischefens begäran från 2020 om en lagändring på det området hade förankrats hos Försvarsmakten innan den sändes iväg. Att upp om de är gängkriminella till terrorister då? Ja, det verkar inte bättre alltså. Att beväpna militär skulle sättas in för att konfrontera gängkriminella i gatumiljö ser de poliser och militär som SVD talat med som högst osannolikt. Ja, det kan man ju säga är vad det är bara. Ja, och polisen behöver inte hjälp med våldskapital i förorterna, säger Stefan Hector som ansvarar för beredskapsfrågor inom polisens nationella operativa avdelning NOA nyligen till Svenska Dagbladet. Och ja, Mikael Bedén säger sig bara se ett enda scenario där militär skulle kunna stötta polisen med vapenmakt i närtid. Det handlar inte heller om gängkriminalitet utan om så kallad hybridkrigföring vid höjd beredskap. Ungefär som när... Höjd beredskap? Det är väl det. I guess. Ja, vem vet. Hela nyckelordet. Jag vet inte vad den... Då åker ju reserverna in alltså. Så. Och vem vet. Det här kanske är planerat. Ja, det är ju antingen det eller så är det en slumpmässig utveckling. Utan... Ja. Ja. Ja, faktiskt. Om inte polisen har fått förutsättningar då att lösa det här utan stöd från försvaret, då borde reglerna möjliggöra det. Annars riskerar vi att tippa över kanten och hamna i krig och väpnat angrepp. Och då är det rätt prioritering om vi stöder polisen, säger ÖB till Dagens Nyheter. Ja, vi får väl se. Som sagt, hur långt det dras. Men tänk på det där hålet jag pratade om nu, att det var sagt att det skulle rinna åt ena hålet. Men ja, vi får väl se helt enkelt vad det blir av det här. Ja, polisen har redan med dagens lagar möjligheter att be alltså. Det här är inget imperativ alltså. Be Försvarsmakten om hjälp eller avlastning alltså. De kan inte kommendera ett skit alltså, men däremot kan Försvarsmakten kommendera polisen. Det kan handla om hjälp vid olycksplatser och sökande efter försvunna personer eller om gränsövervakning och helikoptertransporter. De inlånade militärerna får dock aldrig utsättas för risker eller sättas in i våldskrävande situationer. Och det kan man väl undra lite över att folk inte förstår. Det är liksom inget bra liksom att man kommer med en stridsvagn. Nej, det blir snabbt dålig stämning. Ja, men det är liksom om det är ett gängslagsmål i en förort. Jag menar, vad ska beväpna... Ska du in med en stridsvagn och dra loss? Eller hur? Vad är liksom... Eller ska man lägga direkt... Ska man kommendera indirekt eld direkt då, så att säga? Att det är jämna bostadsområdet. Ja, men ta bort liksom.
Eller vad fan? Ja. Hur är det tänkt? Alltså det här, de här människorna som säger såna saker, de ska man akta sig för att ta på för stort allvar. Alltså, de spelar antingen teater eller också är de inte särskilt lämpliga för någonting. Alltså. Men så faktiskt. Nej. Ja. Och det här är ju någonting som är rätt så uppe just nu alltså. Exakt, kan man ju säga. Ja. Det ligger på bordet. Ingen kan missa det nu faktiskt. Och på söndag då så träder ju en ny lag då där polisen får avlyssna utan att ha någon egentlig brottsmisstanke. 1 oktober alltså. Mm. Det kan ju bli en oktober med rätt mycket avslöjanden. Skulle kunna bli så. Man vet aldrig. Nej, det vet man aldrig. Nej, inte förrän efteråt. Läcka swishlister har vi ju sett förr. Har vi gjort. Mm. Kanske finns fler sådana. Ja, det kanske kommer finnas fler telefonlister i. Ja. Man vet ju inte. Svårt då. Ja. Speciellt alltså. Och vad ska vi säga? Åldringar lurades på 1000-kronor, man döms till fängelse och utvisning. Ja, jag vet inte. Svenska rättssystemet är ju vad det är. Och det här är någonting som... Ja. Det är någonting det handlar om för väldigt många människor på den här planeten. Faktiskt. Och polisen har inte bara de där listorna, de har även en lista med 150 adresser där nästa våldsdåd kanske är alltså. Mm. Och det är en omöjlighet att vara på alla platser samtidigt, säger Katrin Kimerius Wikström, polischef i Stockholm Syd. I det måste man nästan ställa, men vad menar de? Ska man ställa ut beväpnat? Det är kanske ett kulsprutenäste i bostadsrådet. Varför inte bygga skyttegravar runt de här adresserna? Ja, jag vet inte. Ställa ut stridsvagns. Ja, exakt. Jag har taggtråd och sådana här grejer. Ja, ja jag vet inte. Så det liknar någonting. Ja, lite så va? Eller hur? Mm. Mm. Mycket speciellt får man nog säga. Det är hyfsat jävla speciellt. Mm. Jag, det här har vi aldrig. Jag måste erkänna för min egen skull. Jag är inte helt övertygad om optiken. Men jag tror den funkar ganska bra. Ja, de flesta liksom... Ja, inte stridshängsten förstås, för nu är det ett allvarligt hot mot fotbollen, hävdar han då, som fotbollsförbundet. Nu kommer vi till viktiga saker. Ja, precis alltså. Mm. Och vad handlar det där om? Larm om korruption och försök till kontakt med unga spelare är en bild som bekräftas av en färsk rapport från polisens nationella operativa avdelning. Där skriver man att aktörer med en tydlig koppling till organiserad brottslighet agerar som olicensierade fotbollsagenter och enligt rapporter riktar in sig på de spelare från socioekonomiskt svaga områden. Ja, Reinfeldt då, som är ordförande i Svenska fotbollförbundet, ser det som ett allvarligt hot mot fotbollen och säger till TT att det finns en oro kring det här alltså. Ja, sovande folket, ja. Mm. Ja, det finns nog en oro kring det här, och den oron är att fan, kommer alla att få reda på det här nu? Mm. Konstigt. Det finns ett planerat motstånd alltså mot den djupa staten. Annars hade inte internet varit uppe. Nej, det är faktiskt så. Det är bara så. Det är faktiskt så enkelt. Ja. Oh. Ja, men vad är det mest skadliga för den djupa statens verksamhet? Informationsrörligheten i horisontalplan. Ja. Det finns ingen som är mer skadligt egentligen. Nej. Det gör ju inte det. Mm. Och så låter de det då, bara vara. Jaha. Mm. Men då håller det resonemanget också. Ja, men varför satte de upp internet då? Ja, annars hade någon annan satt upp det. Mm. Så enkelt är det. Så är det enkelt är det. Mm. De är tvungna helt enkelt att lansera det och försöka ta kontroll över det. Ja. Jag undrar om de egentligen någonsin hade det. De kanske trodde de hade det då. Jag vet inte fan. Det var nog någon som hade tänkt lite längre än vad någon tänkte redan då, ja. Kom på banan. Ja, ja. Så är det nog faktiskt. De borde nog ha sett som över axeln och tänkt tanken, hur kom det sig att vi kom in i Kina så brett? Ja, kanske de till och med gjorde det. Är det verkligen säkert att det beror på att vi har en djupare eller längre planeringshorisont än vad kineserna har?
Kineserna har ju ändå en kultur som är 5000 år. Ja. Faktiskt alltså. Det har inte vi. Mm. Och tänk vad konstigt det där med Obama, att han gav bort det där. Mm. Lite kinesiskt nästan. Mm, lite så va? Ja. Jag kom på något vis att tänka på det faktiskt. Men sen när det gäller Obama överlag, jag sa att det är obegripligt för mig om djupa staten nu har, hade sån kontroll. Varför välja Obama? Det måste ha kunnat, det måste ha funnits något lämpligare. Som inte var så fullt med, om det nu är allt ja, det här med... Ja. Allt men varför arrangera en sån sekt till sig själv som kan explodera i ansiktet på en längre fram? Men alltså, jag skulle säga så här, det var liksom en långsiktig exponeringsplan det här alltså. Det kan man säga det. Långslutat i på en gång. Man kan säga att den är så långt ifrån. Men jag har inga bevis eller lösningen. Den är så långt ifrån det som det någonsin går att komma. Av den enkla anledningen att jordens befolkning, den är vad den är. Och det måste man komma till rätta med. Ja, innan dess så är det ingen... Ja, alltså, vi brukar formulera det som så, om inte individen utvecklas. Och så vidare. Ja. Och igen, som sagt, när den allmänna medvetandenivån är väldigt låg globalt på hur det faktiskt fungerar, då måste det visas. Mm. Och gärna i turbofart, va? Det ska vara mycket på en gång så de fan tjuvar. Och mycket flash, flash och blink också. Sådär, alltså. Visst. Lite blixtar och dunder är också bra. Alltså. Mm-hmm. Ja. Ryssland uppmanar nu FNs säkerhetsråd, det där FN alltså. Hur var det med det? Jag tror jag sa tidigt att det här skulle bli någonting med FN. Nu kommer vi in på FN här och det här sitter ju ihop med allting annat nu för tiden. Så det är fantastiskt. Vi sitter bara och stilla med rygg mot, på varsin stol och ser hur allting cirkulerar runt. Bara. Det är fantastiskt. Ryssland uppmanar hur som helst FNs säkerhetsråd att fördöma terrorattacken mot Nord Stream och utreda densamma. Ryssland har utarbetat ett utkast till uttalande av ordförande för FNs säkerhetsråd som föreslår att man fördömer terrorattacken mot gasledningarna Nord Stream 1 och Nord Stream 2 som inträffade för ett år sedan. I utkastet anges också att säkerhetsrådet understryker vikten av att genomföra en effektiv, opartisk, transparent, internationell utredning av alla omständigheter kring attacken. Ja, vad sägs om att Sverige avslöjar sitt resultat? Kan ju vara en bra grej så. Ja. Fullmäktige ska nu fatta beslut om utkastet i ansökan. Är det bra för Sverige att inte ha avslöjat den här utredningsresultatet? Det ser ut som det gör. Det gör det, precis. Ja, alltså. Det gör det, tycker jag. Mm. Och tycker man ser bra ut så jublar man det, men jag gör inte det. Och andra säger men, ut större perspektiv men, så ser men, det tänk, bra men ut. Tänk så här då, att USA är inblandade i det där, för det är de ju på ett eller annat vis. Ja, men det kanske inte Donald Trump vill ha del av. Vill han nog inte, va? Nej. Det vill han nog avklara innan han. Mm. Det kan man fan tänka sig. Men å andra sidan, och sen, det kan ju vara lite för mycket begärt att hålla emot mot en sån som Joe Biden för svensk vidkommande, alltså. De kan ju nästan vara tvungna, menar jag. Mm. Men det kan ju vara så. Det kan vara så. Man ska inte utesluta det. Mm. Ja. Och sen när det gäller FN så är det väl med det som är WHO och många andra som är. Antingen så måste de reformeras eller så när de försvinner. Ja. Överväga alltså utegångsförbud, säger Jonshoff i Sverige. Ja. Jonshoff kan man lita på. Ja, det är alldeles säkert. Alltså. Oh, ja. Han vill sänka straffåldern till 13 också. Mm. Och Pentagonchefen Lloyd Austins årslön sänktes till en hel dollar alltså. Ja. Och initiativtagare till ändringen Marjorie... Va? Till en dollar. Sänktes till en dollar. Ja, jag säger det. Ja, jag tyckte du sa mer än då. Nej, jag menade i alla fall till. Om jag sa fel i så fall när man sa det. Ja.
Och det är Marjorie Taylor Greene som ligger bakom det här. Och det, ja, det är ju speciellt alltså. Det är hyfsat speciellt, det får man lov att säga. Ja. Undrar vad som händer om vi sänker massa löner i, ja, vad ska vi säga, inom etablissemanget. Mm. Ja, det där är konstigt. Mm. Men de har ju alltid varit noga med att det ska vara individuell löneanpassning. Mm. Mm. Eller lönesättning. Och då är det väl bara att sänka, antar jag. Ja. Mm. Jag vet inte, det måste väl indexet regleras och sådär, vet du. Och det är inflation. Ja, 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 ja. Ja, gud vad tråkigt med ekonomi att prata om det, alltså. Ja, men nu, jag har inte pratat nu, så mycket om det då, så nej. Vi fortsätter undvika det. Ja, men sådär alltså. Ja, för fan. Det tycker jag är faktiskt trevligt. Ja. Ja. Det är trevligt att slippa. Ja, det blir lite tjatigt faktiskt, tycker jag nog. Faktiskt. Och Ukraina med de här nazisterna. Det verkar ju inte finnas någon ände på det. Nu visar det sig att de här dårarna då för 82 år sedan då höll på med massavrättningar av sovjetiska medborgare. Och det var ju rätt många människor, så 30 000. Det är hyfsat många, vet du. Det är ju så många som man, det var ju som någon såg under andra världskriget där, någon tysk nazist, eller avvänder var som 10 döda, en katastrof, 100 000 statistik. Det blir så stort som man kan liksom inte greppa. Det blir för abstrakt på något sätt. Men ja, 30 000 människor avrättade på 2 år då. Vad fan ska man säga? Ofattbart. Ja. Det verkar... Men sen så står det så här också. Det fanns bara ett fåtal tyskar. Allt gjordes av polisen. Ja. Konstigt. Ukraina alltså. Mm. Märkligt. Hur det kan bli alltså. Ja, det. Men det där var ju också helt oplanerat. Naturligtvis hyllningen till han i kanadensiska. Det var otur bara för någon. De missar liksom totalt vem han var, den här gubben. Ingen hade kollat upp här. Han hamnade. Ingen är fantastiskt. Det är helt, alltså. Helt makare. Och då kommer vi till det här nu då, Peter Wemblad. Ja. Ja. Och det handlar ju om... Ska ja, här. Det här är ett krig, inte en kris. Mm. Och en av de mer märkliga naturligtvis. Svenska Dagbladets ledare. Ja, ja. Anders Thorn, och vad det här är nu för värdeladdning och information och vad syftar det till? Får vi klippa lite i den här läsningen så får vi reda ut det här och vad det ser ut att vara egentligen. Alltså. Anders Thornberg måste redovisa hur polisen ställer om för att hantera nödläget och förhindra att det eskalerar ytterligare för både regeringen och medborgarna. Det kan man säga så här, det kommer han aldrig att kunna göra, för det kan man inte förklara, för det är någonting helt annat det här alltså. Det handlar inte om det där som vi ser. Det här är så att säga, ja vad ska man säga, problem, reaktion, lösning liksom. Mm-hmm. Mm. Och ja, de här grejerna som händer hela tiden nu, ja. Frågan är hur, vad det är som egentligen händer. Det kan man ska börja med och sen får man gå vidare alltså. Ja. Och, en sak som jag tycker är slående med alla dessa sprängningar och sånt, det är otroligt, och tack och lov för det, så men det är otroligt få dödsoffer. Ja, det är ju det. Mm. Och de dödsoffer och, som sagt, är, tack och lov för det, är ju, sagt, jag, det vet ju inte jag i alla fall. Och det är mycket med det där alltså. Det här är alltså hur som helst ett krig, inte en kris, säger Wemblad alltså. Och är det här Sverige, frågetecknens? Bilderna på de söndertrasade husfasaderna i Uppsala och Linköping får hjärnan att associera till inbördeskriget Syrien eller ryska raketattacker mot Kiev. Rökdiset, högarna av splitter, det gapande hålen in i vad som nyss var ett sovrum i ett helt vanligt bostadskvarter. På en klädstång hänger galgar och tröjor och klänningar. Ja, och då de skakiga filmbilderna från Fruängen på en tonårspojke som avrättas med ett skott i huvudet.
tagna och delade av gärningsmännen själva utanför en idrottsplats där barn samtidigt spelar fotboll. Det för tankarna till El Salvador eller till favelorna i Rio de Janeiro. Ja, det här är tyvärr Sverige, men nej, det här får och ska inte vara Sverige. Men ja, det här är tyvärr Sverige, så är det ju. Ja, säg som det är, vi befinner oss i ett krigsliknande tillstånd, skrev journalisten Janne Josefsson, den hedersmannen i en DN-krönika som då kunde uppfattas som en aning tillspetsad. Ja, man kan ju säga så här att han fyller sin roll. Ja. Den var latinspetsad. Och det var då, ja precis ja. Och det var då, det var bara för 3 veckor sedan. Alltså. Nu fångar Josefssons rubrik sannolikt vad de flesta känner och alldeles för många kommer konkret upplever då. Efter de senaste dagarnas groteska vålds- och dödsspiral. Att nyhetsbilderna ger associationer till krigsskådeplatser speglar att det faktiskt är på en sån vi kan sägas befinna oss. Ja, våldskrisen börjar få drag av inbördeskrig med civila offer och människor på flykt. Och i det här, där vill jag göra en liten paus och ställa frågan till Conny då. Hur, det här med kalla kriget, det var ju rätt mycket läskigare, det här med atomvapen och såna här grejer. Det är mer läskigt än det här i alla fall. Ja, men hur mycket... Speciellt om man inte bor. Hur läskigt hade det varit, tror du egentligen? Om inte medierna hade varit behjälpliga med att administrera information, vad det nu må än ha varit för information med vilket innehåll och värdeladdning. Nej. Jag tror inte det hade blivit något kallt krig då. Nej, men det är bara att konstatera. Och därför ställs frågan och måste ställas vad politiken, staten och rättssystemet kan göra i detta undantagstillstånd. Ja, han kanske tycker man ska utlysa undantagstillstånd till och med då. Och vad som gör skillnad här och nu, inte efter 36 månaders utredningstid, remissrunder och partiförhandlingar, utskottsbehandlingar och lagrådsprövning. Jag skulle föredra en auktoritär polisstat före det vi har nu, skriver en förtvivlad Stockholmsförälder som nu har bestämt sig för att flytta för familjens skull på sociala medier. Hennes form... Ja, jag säger var försiktig med vad du önskar där, för du kan få det. Ja, och det är kanske lite av poängen också, vem vet. Hennes formulering fångar vilken grad av handlingskraft många förväntar sig i det här läget. Medborgarna är på väg in i ett mentalt krigstillstånd. Mm. Men det frustrerande svaret är att svensk demokrati inte har särskilt mycket mer att sätta emot än vad den redan har gjort eller är på väg att göra. Sverige har inga rättsliga möjligheter att ge staten undantagsbefogenheter med mindre än att det först görs ändringar i grundlagen. Det pågår också ett arbete i regeringskansliet för att genomföra lag- och regeländringar. I högre takt, till exempel genom att i högre grad tillsätta interna snabbutredningar istället för de traditionella statens offentliga utredningar. Frågan är också vad vi skulle använda undantagsbefogenheterna till om möjligheten fanns. Internera tusentals människor med misstänkta gängkopplingar. Checkpoints mellan stadsdelarna. I alla större städer kanske. Patrullerande militärpolis. Har du sett? Absolut. Ja. Åtgärder som förvisso skulle utstråla handlingskraft, vilket inte är obetydligt ur medborgarnas perspektiv, men vars effektivitet är högst tvivelaktig med tanke på gängkrigets utbredning och karaktär. Ja, det är ju det alltså. Men ett par lokalpoliser som håller reda på dem där och sen en liten militärpolisgarnison, så kan vi nog piffa upp det där ordentligt. Det är väl välanrättat kryddad. Och då kommer de, och så får man väl ha då så en stund så folk tycker att kanske inte var så allvarligt det här och så. Mm. Ja. Det får vi ju se liksom. Det har ju att göra lite grann med the mental attitude hos befolkningen här nu.
Och det är ingen snack om att vi kommer få stryka en och annan av våra känslogrunder och värderingar. Det ska jag säga först och sist här nu alltså. Mm-hmm. Det är alldeles, alldeles säkert. Faktiskt. Ja, faktum är att idrottsplatsen i Fruängen enligt medieuppgifter hade haft ökad närvaro både väktare och polis sedan en tid på grund av tidigare incidenter i området. Förra veckan skickade Stockholms stads idrottsförvaltning även ut information om problemen till samtliga föreningar som arrangerar aktiviteter på idrottsplatsen. Ändå kunde en känd gängkriminell befinna sig, hittas och mördas precis utanför omklädningsrummen. Det dödliga våldet är ett sekundverk. Eller också är det planerat. Mm. Ja. Är det någon extraordinär åtgärd justitieminister Gunnar Strömmer bör överväga i det här läget? Är det snarare att införa undantagstillstånd i polisens organisation? Ja, det är sedan länge välkänt faktum att polisen har notoriskt svårt att utreda och lösa brott och få fram utredningar av tillräcklig kvalitet för att brottslingar ska kunna dömas. Det kan ju med avseende på det skulle kunna tänkas att det har varit syftet på något vis här. Att den här rötan som har funnits, ja, sen rättsröteskandalerna åtminstone kan ju vi, för de har vi ju lagt ner några timmar på. Det är vi helt säkra på att när han skrev den här boken då så köptes den av polisen och låstes in i källaren liksom. Ja. Som det, så det är som det är. Ja, vi har en historik av det där i Sverige. Ja. Det är också bekant att en omorganisation av polisen som genomfördes 15 inte har levt upp till sitt syfte. Visionen var att polisen skulle komma närmare medborgarna. I verkligheten ledde den till en omfattande centralisering med allt fler poliser bakom skrivbord och på värdegrundsutbildningar istället för i yttre tjänst. Men det kan inte vara syftet, va? Nej. I statskontoret... Nej, du hade dem ju sagt. Ja. I statskontorets starkt kritiska utvärdering av omorganisationen konstaterades att förmågan att ingripa mot brott inte har stärkts och utredningsverksamhetens resultat har fortsatt att försämras. Trots det har polisledningen valt och fått politikens godkännande för att fortsätta implementeringen av den nya organisationen. Det är väl lite grann som det där med skolan, va? Det blir bara sämre resultat, men man... ja. Man går inte tillbaka till det som var bättre utan man gör nytt som blir ännu sämre hela tiden. Ja. Och även om det är omöjligt att veta hur gängvåldet hade utvecklats med ett annat arbetssats så är det krigstillstånd vi hamnat i bevis nog för att det nuvarande inte fungerar som det ska. Gunnar Strömmer måste rimligtvis förvänta sig och kräva att polisen nu tydligt redovisar hur organisationen ställer om för att hantera nödläge och förhindra att det eskalerar ytterligare. Förtroendet för polisen i de här sammanhangen går ju faktiskt ner rätt så dramatiskt. Så är det. Mm. Vad kan de här skriva? Det är en trend de senaste åren i landet. Det var länge sedan någonting gick bra för polisen. Strömmer måste också ställa sig frågan om rikspolischefen Anders Thornberg är rätt person att leda den här omställningen. Men han har ju en historia redan innan här med utredningen av någon som var med... Ja, hon Matta har det där. Han har utrett för. Ja, precis alltså. Det är lite konstigt alltså. Mm. Ja, Strömmer alltså måste ställa sig frågan om rikspolischefen är rätt person. Alltså som högste chef har han uppenbarligen misslyckats att få sin organisation att trycka tillbaka och förutsäga gängvåld. Dessutom inger det inte precis förtroende att Thornberg på senare tid gjort sig mer eller mindre oanträffbar för medierna. Vi och många andra medier har sökt honom dagligen under väldigt lång tid, berättade exempelvis programledarna för TV4 Nyhetsmorgon i torsdagens sändning. Mediernas uppgift är att ställa de många och motiverade frågor om polisens arbete som medborgarna nu har. Att polisens högste chef då gör sig otillgänglig är under all kritik. I krig kliver de verkliga ledarna fram och ställer sig i frontlinjen. Ja. Ja, det är, han klassar det som motgång. Ja. Ja, men tänk, alltså det var konstigt att det kom upp. Det var det.
Ja, det känns som att han har tagit sifte på något annat. Men, ja, jag kan... Vad sa du det känns som? Ja, det är, att som han egentligen hade skrivit något annat. Alltså. Som, ja, en, ja, som ja, en boktitel eller sådär kanske. Jag vet inte. Ja. Mm. Det är krig alltså. Ja. Ja, hur du, sammantaget verkar ju så att säga inställningen till den polisiära verksamheten förskjutas till det sämre. Mm. Det verkar som det handlar om det svenska rättssystemet igen på något vis alltså. De är trots allt en del av det. Mm. Jag undrar, vilket faktiskt inte militären är på samma sätt. Nej, det är de inte. Nej. Faktiskt alltså. Och det visar sig nu att den här nedstängningen som är på gång i USA och att vi hoppar så här lätt, det är därför att vi utesluter inte möjligheten för att vi redan har en viss förvaltningsassistans i det här landet. Och det ska exponeras en massa saker i USA också, och deras exponeringshastighet påverkar vår exponeringshastighet, som med myset i fredags till exempel, när jag skrev världens tjusigaste och smartaste ingress och där, och myset kom inte upp alls alltså. Så fick jag byta ingress, då kom det upp på en gång. Då gick det bättre. Och som sagt, det ska gå i takt det där, det ska inte vara någon som... Du får spåra den i gräsen till den, ja. Ja, till den passar bättre med takt. Ja, faktiskt alltså. Det är väl inte alldeles säkert att det är så här skitpopulärt det här med polisen och militären och de här kombinationerna. Alltså, det är inte säkert att jag får stort medberöm godkänt för det heller. Men nu kör vi det i alla fall, tycker jag. Ja, ja. Okay. Och nedstängningen i USA påverkar träningen av ukrainska piloter alltså. Den förväntade nedstängningen av USAs regering på grund av att man inte kom överens om budgeten i kongressen inträffar på söndag den 1 oktober alltså, samtidigt som när avlyssningen går i taket i Sverige. Ja, man skulle kunna säga att det kan hänga ihop till och med. Alltså. Mm. Det kommer även att påverka den träning av ukrainska piloter som äger rum på amerikansk mark, uppger ukrainska Pravda. En avstängning är det värsta scenariot som kan hända ministeriet när det gäller att träna ukrainare på stridsflyg, säger Pentagons talesperson där. Och ja, man får man nästan säga är liksom... Och la tråkigt då. Ja, men eller hur? Himla otur. Ja, men så kanske. Ja. Kan man säga. Ja, vad man. Ja. Det är ju liksom som det är bara. Mm-hmm. Faktiskt. Ja. Mer än okonstigt. Ja, faktiskt. Ja, det har ju alltid varit som det är, men det är tydligare än någonsin. Jaha, och i EU då, så det här med Ukraina och Ungern och ja, Polen. Och, det verkar ju inte hålla ihop någonting där alltså. Nej, det verkar fan skova och så vidare. Mm. De är inte kompisar hela alltså, tiden. Det är inte utan att man känner det här, att undra om inte. Nu var ju så att säga europeiska gemenskaper från början där. Det var ju liksom en sån överstatlig kol och stål. Ja, men mygelorganisation alltså. Mm. Skapad av samma gamla vanliga liksom. Mm. Och när det vart EU där alltså. Det är inte utan att man undrar om kan ha varit så alltså, att någon hade fått fingrarna på det. Någonting. Och att försett till hur det har blivit då alltså sen 95 där. Det var inte så att man inte visste om det här med skuldmätaren, man inte visste om det här tilltaget med att riva Sovjetunionen och attackerna mot den fasta växelkursormen och... Det är till och med som man kan undra om det här tilltaget med att riva Sovjetunionen, om djupa staten verkligen var så förtjust i det. I alla fall det revs på det sättet. Som... Nej, alltså med sett till omvärldsutvecklingen så tror jag det var de nog inte. Det har ju inte gått nog... deras väg. Nej. Men de var nog tvungna liksom, för att annars hade det där vänt
vänt på sig av sig själv alltså. Ännu fortare. Mm. Och då gällde det ju så att säga att i anspråk ta alla initiativ. Upptänkliga resurser då, alltså som skapar handlingsfrihet, alltså till ekonomin alltså. Det gällde ju stjäla den så mycket det bara gick alltså. Och så blev det ju lite tokigt så där, och med stor sannolikhet så fick man väl in en del löss i lasten där också, ungefär som ja, ISIS fick in en annan tjetjen liksom. Mm. Bland de här oligarkerna har det uppenbarligen smugit in sig en och annan som stjäl pennor till exempel. Så är det. Eller blev han religiös på gamla dagar eller? Hur fan var det där? Det kan ju vara så, men jag tvivlar på det. Det tvivlar jag också på. Mm. Jag har nog varit religiös länge. Ja. Alltså för var dag som går så blir man ändå lite så här. Det är fan, vilket jävla jobb att planlägga det här alltså. Ja, ja. Nu har de ju varit datorer till hjälp, men ändå. Ja. Men Måkar. Alltså, ja. Shit alltså. Måkarspel faktiskt. Ja. Ja, det är lite grann så här, man måste vara gammal alltså. Man måste vara en bit över 50 tror jag, alltså för att liksom ens ju äldre du är desto mer kan du uppskatta det. Ja, ja så det, alltså. Det nej men alltså det, hade man fått se det där när man var 40 då hade man ju bara känt, men fy fan vilken tur att jag inte visste det där så det tog, men, ja lite grann ja. Faktiskt. Ja, ja. Och amerikanska regeringen har börjat underrätta federalt anställda att den här nedstängningen kan komma direkt nu alltså. Ja, vad ska vi säga? Ja, vi kan ju säga att den kan komma direkt nu alltså. Ja. Ja. Och Alan Dershowitz, han tycker att rättssystemet är ja, korrumperat helt enkelt. Och han är ju inte helt imponerad. De är all rätt. Nej. Det är liksom, ja, vad ska man säga? Den amerikanska optiken är fan inte dold. Ja. Man kan säga, där finns det nog en bred acceptans för att ha militär som engagerar sig i samhällsutvecklingen nu. Ja. Men som sagt, det är ju lite sådär speciellt. Man skulle ju kunna tänka sig att man hade hemvärnsavdelningar med militärpolis till exempel. Då hade man ju, har man ju den här lokala anknytningen och sen får man så att säga finansiera det från kommunal budget. Mm. Till exempel. Kan också vara en lösning. Jag är säker på att det finns folk i hemvärnet, vanliga enkla soldater, som skulle tycka det var en bra idé alltså. Om du är säker på det, säger du det. Ja, jag är säker på att det finns så. Ja. Mm. Det är... Jag är inte så hemma på hemvärn och sånt. Alltså. Nej. Ja. Och vad ska vi säga mer då? Hackare snodde 60 000 e-mails från amerikanska utrikesdepartementet. Ja. Ja. Minsan. Undrar om det var några intressanta. Nej, det var nog bara ointressanta allihop. Ja. Det är det lilla vi kanske får höra talas om vad det lider. Mm. Det lär vi få göra. Nordkorea kör på i alla fall. Med ja, nya lagar. Jajamän, de har kört in det i sin grundlag nu. Att nu jämfört ska vi ha kärnvapen. Ja. Ja. Och de är en kärnvapenmakt. Ja. Man kan säga utan ABB så hade det inte varit lika långt gånget. Nej, det kan man nog säga. Ja. Det kan man nog säga. Ja, det är speciellt. Och så alltså. Det där med skyddsmakt då, som Sverige är. Och, ja. Det var ju någon amerikansk soldat som hoppade över här för ett tag sedan. Ja. Han ska ju lämnas tillbaka nu. Mm. Och det var ju tack vare den svenska insatsen. Han har varit inblandad. Det är ju som sagt då. Undrar om det var för att exponera det där att vi är skyddsmakt åt USA. Tror du det kan vara en...
för de få som har missat det så fick de en chans till nu i alla fall, oavsett vad det var. Så. Men om Nordkorea börjar hota USA med kärnvapen och Sverige sköter den diplomatiska hanteringen med Nordkorea åt USA. Verkar inte Sverige ha gjort något liten miss eller lite? Det har inte gått så bra ju. Ifall de börjar hota med kärnvapen, menar jag. Ja, lite skevt är det ju så fall. Ja, det där är konstigt alltså. Ja, visst. Det är lite som att man säger att Sverige är svansen. Ja. Det där med styrning och svans, ja. Ja, det där är märkligt alltså. Det är mycket som är märkligt. Ja, det måste man säga. Ja. Och försvarsmakten är redo att bistå polisen, säger överbefälhavaren, som sagt var jag. Jag tror man ska borra ett hål i det där vattentäta skottet. Ja, får vi se vilket hål det rinner åt. Ja. Så kan jag tänka mig att det blir. Det rinner åt det hållet luta. Ja. Det är ju speciellt alltså. Mycket, mycket märklig tid, eller fantastisk tid. Häpnadsväckande faktiskt, rent ut sagt. Man har, ja, det går ju inte liksom att knappt sätta ord på det här längre alltså. Det är ju faktiskt... Nej, man blir helt förstummad. Det är... Det är amerikanska marinkåren som tränar den svenska skärgården samtidigt som vi har krig. Och vi har den lagstiftning vi har som vi fick i somras. Det här med förvaltningsrättsöverlåtelser. Ja. Vi har bilaterala avtal med USA. Vi är inte med i NATO. Nej. NATO håller käften. Ja. När polisen kräver att få del av militära resurser som inte är överdrivet stora redan. Men vad fan ska man säga? Ja. Det är... Ja. Nej, det är ju konstigt alltså. En sak man kan säga, det är att jag bara blir jävligt pissig nu. Det... Jaha, du tänker så. Ja. Nej, men jag tyckte vi ska... Vi har kört en och en halv timme sådär, så jag tycker att det liksom... Jag ser det, ja. Och jag tycker inte det är något roligt att behöva gå ner och kleta i sånt där som jag... Att systemet är skuldmättat och alltså... Nej. Alla som tittar på detta, alla som tittar på det här, de är familjen. Och enligt det så finns det föreläsningar på de frias YouTube-kanal som tar upp det här med skuldmättnad och saker. Ja. Ryssarna har i alla fall beslutat att sluta exportera. Och är det uran till USA? Det kan man ju säga är lite intressant. Alltså. Och hur går det då i så fall? Vad händer med USA? Kommer det bli med oljan då? Eller hur? Någonting kommer det... Några konsekvenser kommer det... Det blir ju det. Helt de kanske kan köpa uran från Niger istället nu när Frankrike inte får köpa det. Ja, men det kanske det. Kanske. Man vet ju inte. På sikt kan man i alla fall säga att... kommer att bli bra. Ja. Det ska bara bli lite annorlunda först helt enkelt. Det kommer en tid som många kommer uppfatta som väldigt, väldigt dålig. Och på många sätt är den ju det. Men det kommer leda till någonting. I Dagens Nyheter igår så skrev man att så drabbas den som ljuger av sina egna lögner. Det där är en underlig artikel för att, nej, det är naturligtvis inte dugg underlig, men man måste liksom... Vad är vi någonstans i det här folkbildningsprojektet? Varför kommer det här just nu? Ja, och varför kommer det efter? Vi har läst artiklar om skam och skampålar och... Vi har pratat om public shaming förut. Vad kan man skämmas för? Ja, ljuger man så kan man ju kanske skämmas för det om man är på. Berättar man inte som det är. Sen har du de uppenbara sakerna med att ljuga. Alltså, stora problem med att hålla på och ljuga är att du måste fan komma ihåg vad det du har sagt. Fördelen med att bara säga och inte ljuga helt enkelt är att
Ja, men du kommer säga samma sak nästa gång. Mm. Om du inte ändrar uppfattning så här på den vägen. För det kan man ju få göra och bör göra till och med ibland. Ja, men till och med det. Det är ju bara en fråga om på vilka grunder du ändrar din uppfattning. Mm. Ja. Ja. Nej, men sen vet jag inte riktigt. Sådär. Det är ju stort nog när man så att säga har en medial hås då. Om att det är krig i landet. Ja. Och man kan säga, om vi får det här nu på fredag, undrar vad de får borta i USA den här fredagen då. Det lär ju visa sig ändå. Ja. Men precis alltså. Och Magdalena Andersson har väl ingen flyt med artiklarna i medierna nu. Nej, förtroendet sjunker. Så här. Ja. Och sen är hon ute och springer och fika med den här... Ja, just det. Ja. Gamla centerledaren, va? Ja. Samtidigt som centern går kräftgång i opinionsmätningar. Men igen, vad fan, jävla gallerispel det är. Mm. Men det ska spelas, för det ska ledas någonstans, och det handlar om optik i grund och botten. Så är det. Och som sagt, vad här ska inte ske, här ska inte bildas en opinion för förtroende för några jävla gamla system. Och, nej, det är inte målet nu. Nu ska det ras in. Ja, det blir inte så mycket kvar, verkar det som. Alltså. Nej. Och är det konstigt om vi nu har institutionaliserad korruption i det här landet? Men då har vi ju inget annat. Nej. Vad fan finns det att spara av det? Ja. Och det är ju som sagt omvärldens bedömning som kommer att göra sig gällande i det sammanhanget. Mm. Oh, ja. Med tiden kommer vi kunna påverka det, men ja. Men inte direkt från start i början. Nej, knappast. Man kan väl säga att vi kommer inte kunna påverka någonting som tillräckligt många förstod tillräckligt mycket för att kunna påverka någonting. Det är där det ligger hela tiden. Ja. Och på SKIF-sidan så är det nu strax dags för rättegång i Sundsvall. Tar du den så går och pinkar. Ja, gör det. Okej då. Ja. Ja, vad ska vi säga? Det startar rättegången den 10 oktober i Sundsvalls tingsrätt, och flera år av rykten och anmälningar och utredningsåtgärder ska SKIFs tidigare vd Peter Klemin och två av hans affärsbekanta inställa sig i rätten. Misstankarna rör otillbörlig sponsring och privata affärer i mångmiljonklassen, och det här liknar ju ingenting. Man måste nästan dra slutsatsen att hela kommunen verkar vara inblandad. Och i alla fall verkar det vara så att de har känt till en massa saker. Men varför har de inte agerat om de har känt till det? Vad kan vara möjligen vara för en anledning till det? Men annars igen kan man ju säga så här, Sundsvall är grundad av Axel Oxenstierna. Det är länge sedan. Och redan på den gamla goda tiden, på den tiden alltså, så hade Stockholmsbyråkratin ett Indien i Norrland, om de blott förstod att rätt använda eller hantera det. Konstigt va? Konstigt. Undrar hur det har blivit sen dess. Kanske måste rivas lite där också, jag har ingen aning. Jo, det har jag. Faktiskt alltså. Och det är nog helt enormt alltså. Det får ju, ja, vilka är inte inblandade i det här alltså? Det är ju liksom, det är kronan på verket i jordens mest korrumperade land alltså. Ja. Det säger kanske en del alltså. Alltså den psykosociala miljön, den är ju vad den är då. Det ska man också ha klart för sig. Glasklart faktiskt. Ja, och är du med nu igen? Nu är jag med igen. Ja, vad bra. Jag tror fan man dricker en kopp och pissar ett bord. Det är inte ja. Och ja, jag vet inte egentligen.
de plockar fram bevis mot Biden och ja, och så vidare. Ja, ja. Ja, det är, i Biden-frågan finns inte mycket att tillägga. Nej. Mm. Och inte i Sundsvallsfrågan heller. Det visar sig då att liksom att fler har känt till det här, och det är ju ganska så givet att det här nu kommer, rättegången i sig kommer innehålla en massa handlingar och information som kommer att leda vidare. Leda vidare, ja, precis. Alltså det är som små Sassman-fönster överallt. Alltså. Ja, ja. Mm. Det var stort jävla fönster alltihop. Snart ja, då. Absolut. Ja. Faktiskt, alltså. Och ja, vad ska jag säga? Det är ju inte liksom det här med... Ja, jag kan säga att Xi Jinping tycker att vi ska reformera World Trade Organization. Det var ju, ja, ja, men det är ju rätt givet. World Health, ja, ja. Det är, absolut. Det. Ja. Och det är väl så, ja, det gäller de här, alla sådana här organisationer. De, antingen behöver de reformeras så ska de avvecklas. Mm. Det, ja. De har liksom använt som de har gjort. I det här, ja. Mm. Det är... så bara. Och allt det här, så att säga, ytterfladdret, eller vad vi ska säga, det är ju beroende på det här som sker i USA med valet, med Joe Biden, med korruptionen, med CIA, utrikesdepartement, justitiedepartement, FBI och så vidare. Mm. Ja, USA är som sagt bara en hyfsat stor spelare på den geopolitiska kartan. Mm. Och när det händer saker inrikespolitiskt där, mm, ja, då händer det saker i omvärlden också. Ja. Faktiskt. Ja, man vet ju inte liksom hur mycket det är på alla håll. Det vet man ju inte. Och vi får ju hoppas att det inte är allt för jävla mycket mer än vad vi klarar av att hantera nu, alltså. För jag frågan, menar, är vi, ja, frågan är om vi någonsin kommer få mer än vad som bedöms för att hantera. Nej, det tror jag inte i och för sig. Då blir det nog handfast ledning och mindre fritid, ja, håller jag på att säga. Ja. Mm. Yes. Men sen, det var ju någon, det är ju någon John Lapidus. Lapidus, ja. Ja. Ja, han skriver att det är dags att återkalla vår NATO-ansökan, tycker jag. Ja, men jag är rädd att det gör, det spelar inte så stor roll för korruptionen eller för skuldmättnaden eller någonting annat heller egentligen. Så det ja, visst alltså, men ja. Det är nog meningen att man ska kunna använda den här NATO-ansökan på rätt många sätt. Det har med Turkiet att göra, med Ungern. Den har ju använts på många sätt hittills. Det kan nu, finnas alltså, några sätt kvar. Ett av dem kan ju vara ett återdragande, till exempel. Men efter det, vad ska man säga? Om någon skulle dra tillbaka NATO-ansökan, ger det ett jävligt seriöst intryck av det här landet då? Mm. Det är ju ytterligare sätt att använda den på. Men sen är den färdig att använda den. Men ja. Det hade varit lite roligt och sätta och sånt. Kan säga att, ja, vi kan inte gå med i NATO för vi måste använda vår egen militär mot gängkriminaliteten. Ja. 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 Nej, ja. Ja. Som sa innan, vad fan ska jag säga? Sån här då, det är fullt krig. Ja. Nu jävlar ska militären in i ekvationen i det här landet. Mm. Men ryssarna sa ju att vi skulle vara ett föregångsland, alltså. Det sa de. För Ukraina. Det är vi ju tydligen redan om man tittar på vapentecken och sånt de använder dem. Riksvapnet. Avmilitariserat, neutralt, avnazifierat. Ja, jag vet inte vad som är svårast egentligen. Avnazifieringen, den sitter djupt bakom tapeterna eller under tapeterna. Jag tänkte just så här, det är nog den svåraste. Ja. Men bara en sån sak som att
när Erik Villander och Bagge och de drar igång tyska skolan. Men i förlängningen betyder det att alla som gått igenom det svenska skolsystemet efter det har gått igenom nazistiska skolsystemet. Ja, men det, alltså, i grund, i botten ligger det jävla skolsystemet. Oh. Och, ja, men då, det tror fan att det är svårt att få ur det i den här befolkningen. De har gått igenom den här skolan och inte ens förstår vad fan det är för skolan de har gått igenom. Ja, det är inte alls, det är ingen hjärntvättande det där alltså. Nej, inte nämnvärt. Syftet med hela den nationalsocialistiska skolan var alltså att blomstrande, fritänkande, romantiserande, känslomässigt precisa. Är jag helt avsnitt om jag anar en liten udd utav sarkasm nu där. Ja, det är lite då. Okay, lite. Möjligen. Oh. Ja, illa återhållen nästan. Ja, snudd på. Ja, nej, jag, det är som sagt, de här tiderna är helt otroliga ju. Och ja, allting knyter ju samman på ett helt otroligt sätt. Men det är alltså väldigt viktigt nu att man hela tiden tänker på att om man plockar ner det här nu, titta, är det fan, är det trovärdigt liksom? Mm. Att och även om vi läst inut eller innan till i det här och så resonerar man kring det där, men hur jävla troligt är det att militären någonsin skulle hamna under polisiärt befäl liksom? Men det är inte där, man skickar väl inte ut polisen? Men det finns inte. Nej, det är klart att det inte är. Militären har de största pistolkanalerna. Ja, det är bara flest så liksom. Människor, de har större våldskapital, punkt, slut. Ja. Jag menar, det är därför, alltså när det är militärkupp, då är det militären som tar makten. Och då är det liksom ingen polis som kan säga nej. Varför man aldrig talas om en politikkupp? Poliskupp? Ja, eller poliskupp, ja. Nej, ja. Det är militärkupp eller så fan. Ja. Och det är klart att då har man ju varit väldigt noga med att kunna korrumpera militären. Och jag vet inte om Pride kanske är en sån grej. Alltså, det här med politiserad militär, det verkar ju tämligen värdelöst. Alltså, är det någon som inte uppfattar det så länge så... Ja, det gäller att tänka till här nu alltså. Mm. Faktiskt. Faktiskt, ja. Mm. Man ska nog inte tänka igenom en ny franskalsong. Liksom. Det tror inte jag heller. Mm. Faktiskt. Så är det nog faktiskt, ja. Ja, men då får väl du packa ihop då, då? Ja, jag har packat det mesta faktiskt. Alltså, du har, man har lite små grejer kvar. Ja, då så. Lite smått och gott kåsåsen så. Ja, ja. Du är ju kvar där uppe sen. Så är det tänkt, vet du. Jag lär vara där på måndag. Mm. Om det är oförutsett. Ja. Då så. Mm. Då får väl jag till önska tillsammans med Conny nu en trevlig helg till alla er som har följt det här och ta det lugnt alltså. Vi kan som sagt skratta åt eländet också. Om man bara tänker efter lite grann alltså. Det är inte särskilt mycket som behövs nu. Lägg ihop delarna och bedöm. Vad är en rimlig sannolikhet i det här? Glöm inte det där med lagarna vi fick i somras som förvaltningsöverlåtelse. Nej, precis. Alltså, det där är... Bilaterala avtal med USA. Och glöm inte de här som Biden... drog igång på Trumps order med reservisterna de hade där borta som inte hade någon större militär impact, men ändå var militär på något sätt. Det rör på sig. Det är ju det. Alltså. De har ju yrken i till vardags. Alltså. Och sen har man så att säga en fast militär anställning i det här samtidigt då. Och nu är de inkallade. Och Biden, han sa som sagt inte upp dem där. Nej. Så är det. Så är det. Ja, som sagt. Vi önskar er en trevlig helg. Och så hörs vi. Ja, stort tack allihop. Ja. Senast på måndag. Och
till dig, Conny, måste jag väl säga, trevlig resa då. Ja, det ska nog bli bra. Okej, vi hörs senast på måndag. Hej.